hittat en tjej som älskar knäckebröd. Eller hur? Ja, det stämmer bra. Jag hade inte så mycket annat val. Det är min mammas företag, så att ja. Mm. Så du är uppvuxen med hårt bröd kan man säga? Ja, det är egentligen mjukbröd. Min mamma började som mjukbrödsbagare, men sen så sadlade vi om till knäckebröd och skorpor. Så nu är det bara hårt som gäller. Hur är det? Folk älskar knäckebröd och olika smaker. Det känns som att det är en stark trend. Absolut. Vi har ju märkt att intresset har ju bara ökat med åren. Speciellt för just knäckebröd, ja, men bakat som vi gör på ekologiska råvaror och dinkel och så. Ja, och sen just också med hälsotrenden som kommer, att knäckebröd är ett nyttigare alternativ. Så absolut, det är jättetrendigt. Vi vet att svenska älskar knäckebröd. Hur är det när ni åker utanför Sveriges gränser? Det är lika populärt det faktiskt. Vi har mycket export till bland annat Hongkong och USA. Så jag skulle säga att det växer även utomlands. Mm. Mm. Och det bästa med knäckebröd är? Att det smakar gott. Ljudet? Ljudet, ja, precis. Ja, det är väl kanske inte det bästa. Har du produktutvecklat, förstår jag också, för jag hittade blåbärsknäcke bland annat. Ja, absolut. Vår grej är ju lite att satsa på nordiska smaker, och där hör ju blåbär och lingon till. Och gärna lite roliga former också, så vi har ju här har vi med älgar. Oh. Ja. Så att det är väl våra nisch helt enkelt, att försöka hitta på, det ska vara roligt att äta nyttigt liksom. Och gärna då med svensk touch. Ja, sen har vi även våra rör då, som är speciellt anpassade och väldigt bra för export till turister och så. Det är lätt att ta med sig på plan. Mm. Perfekt. Ja. Men ska vi avsluta med kärleksknäcke? För att inget brustet. Nej. Vi tror på kärleken, så det får du hemskt gärna göra. Får du gärna smaka. Mm. Det är äpple det. Mm. Mm. Och jag gillar den så här super, super hårt. Ja. Mm. Det ska det vara. Krispigt. Så gott. Så gott.